Med oss här har vi Per Holmberg, VD för JLT Mobile. Och en dag som denna, idag har vi den 19 mars, så måste man ju fråga JLT Mobile och generellt, vad har ni känt angående coronaviruset hittills? Ja, det är ju framförallt väldigt svårt att förutse vad som kommer hända här, och det är nya nyheter varje dag. Men vi har valt att titta på det i 3 olika områden. Det första är våra anställda och vår personal. Och där är ju prioriteten förstås att se till att folk är hälsosamma och inte drabbas av det här med familjer och så vidare. Och att man samtidigt håller verksamheten igång. Och det positiva där kanske är att våran verksamhet går ju faktiskt att utföra, eller jobbet går att utföra även från hemmakontor till exempel. Och vi har redan sedan tidigare haft en flexibel policy vad det gäller att jobba hemifrån när det är mer effektivt så. Så att där ser jag egentligen inga problem, och vi har ett antal personer då som sitter hemma och jobbar. Det andra området som vi tittar på, det är relaterat till vår förmåga att leverera produkter. Så det är supply av komponenter, produktion och även eftermarknad. Och där har vi ju fått varningssignaler tidigare från våra leverantörer i Kina till exempel. Vissa komponenter där fabriken har stängt ner och så vidare. Nu verkar det ju som att de här fabrikerna startar upp igen i Kina och att det kanske är på väg åt rätt håll där igen. Vi jobbar kontinuerligt väldigt nära våra underleverantörer och producerande partners för att säkerställa kapaciteten. Men vi har faktiskt tagit en del åtgärder också med att bygga upp komponentlager något och även lager av färdiga produkter, så att vi har en leveransberedskap åt våra kunder. Så att till dags dato så har jag inte sett någon påverkan egentligen på vår förmåga att leverera på våra commitments till våra kunder eller på order som vi räknar med ska komma in då. Sen det tredje, det är mer marknaden i sig och våra kunder i sig. Hur kommer det här påverka behovet av våra produkter? Och det är nog ingen tvekan om att marknaden kommer förändras dramatiskt på grund av den här pandemin. Det är jag övertygad om. Sen är det vissa segment och vissa branscher, vissa kunder som har otroliga utmaningar. Men det finns också andra segment där man faktiskt expanderar idag. Och jag tänker på onlinehandeln till exempel, som verkar ha tagit en väldig fart. Kanske ganska naturligt så. Så att för oss där så gäller det att vara väldigt nära våra kunder och lyssna in, och både vara beredd på kunder som kanske senare lägger order, men också är beredd då att möta andra kunders ökade behov kanske. Så att det är väldigt svårt att förutse. Det finns en aspekt till vad det gäller kundbiten, och det är att JLT särskiljer sig lite grann, eller ganska rejält på marknaden, i vårat sätt att sälja in produkterna. För vi investerar väldigt mycket tidigt i en säljcykel hos en kund för att förstå kundens verksamhet, vilka problem man har, och ur ett större perspektiv, hur kan JLT hjälpa de här kunderna. Vi kallar den för high touch modell, att vi spenderar mycket tid tillsammans. Och det är klart, den modellen kräver ju fysiska möten. Det är väldigt svårt att göra den analysen på distans, utan man måste vara på plats hos kunden. Och med alla begränsningar i resor och även kunders vilja att möta oss och så vidare, så är det ett problem kortsiktigt i alla fall. Så att där är det ju mer videoconferencing och den typen av lösningar. Och om vi skulle titta lite då på 2019 istället, skulle du kunna sammanfatta året lite kort för oss? Ja, det kan jag göra. Innan jag gör det så skulle jag bara vilja lägga till en sak vad det gäller eventuella effekter utav den här pandemin och kanske en ekonomisk nedgång. Jag skulle säga, om jag jämför JLT med 2008-2009 när vi hade den förra finansiella krisen, så är det ju ett helt annat bolag idag. Då hade vi en bruttomarginal på 20%, idag så är vi närmare 50%. Då hade vi ett fåtal kunder som styrde vår business, idag har vi en väldigt bred kundbas. Idag har vi en kassa på närmare 50 miljoner vid utgången av 2019.
Och det är i nivå med vad det kostar att hålla igång verksamheten i ett år utan några intäkter överhuvudtaget. Så jag känner att vi står väldigt stabilt och vi står starka. Och det gör att vi har en motståndskraft mot en nedgång. Och vi har kanske till och med möjlighet att agera på möjligheter som dyker upp i marknaden. Om jag tittar på 2019 så är jag stolt över 2019. Vi slog ju många finansiella rekord där. Vi hade den högsta omsättningen vi haft någonsin. Vi hade den bästa bruttovinsten någonsin. Och vi lyckades väldigt väl tycker jag att verkställa våran tillväxtplan då. Vi byggde vidare på våran säljkanal. Vi vidareutvecklade våra produkter. Bland annat så lanserar vi marknadens snabbaste fordonsdator. Vilket gör att vi har nu den positionen på marknaden att vi är teknologiledande och prestandaledande. Och vi lyckades växa servicekomponenten som är så viktig för oss också. Så allt det är gott. Det som kanske fläckade resultatet lite grann var en nedgång i orderingången, speciellt i fjärde kvartalet. Och där känner jag att JLTs verksamhet har alltid varit så att det är inte en rak linje utan det varierar från kvartal till kvartal. Och även om vi har breddat vår kundbas så styrs vi ganska mycket av olika segment och olika kunder. Så att den är inte så jämn som man kanske hade önskat. Nu får vi ju mer och mer en recurring revenue på grund av att vi ökar servicekomponenten. Men den överskuggas ändå av de här lite större affärerna som kommer och går. Dessutom så kan man väl se när jag i efterhand så här tittar på våra konkurrenter så var det fler med oss som hade lite tuffare i Q4. Och jag känner att det händer så ofta. Om det är väldigt goda tider så brukar Q4 bli väldigt starkt för att ha våra kunder pengar kvar på budgeten och så spenderar man det. Och om folk då är lite oroliga för framtiden så är det tvärtom. Då blir Q4 något svagare för då är pengarna slut mer eller mindre. Och det har ju varit lite tal om eventuellt en konjunkturvändning även innan coronaviruset slog till. Och kanske då en sista fråga. Om man ska titta på den underliggande efterfrågan och försöka förstå lite mer på djupet. Vilka faktorer skulle du säga att det är som styr den och så vidare? Ja, det JLT gör det är att vi hjälper våra kunder och vi möjliggör för våra kunder att vara mer effektiva genom att kunna ha IT-utrustning i väldigt tuffa miljöer. Och behovet för det på längre sikt och även nu det är ökande definitivt. Det är livsviktigt för många producerande företag och företag med distribution att ha realtidsinformation tillgänglig med produkterna i hela logistikkedjan. Så även i lager eller utomhus eller i hamnar eller på andra ställen. Och det är där som JLT spelar in. Och det här drivs väldigt mycket av stora trender i världen. Dels är det globaliseringen som ökar konkurrensen och det ställer krav på IT för våra kunder. Det är hela onlineförsäljningen som gör att företag måste göra om hela sina logistikkedjor. Istället för ett fåtal stora lager så flyttar man ut lagren mot kunderna, närmare kunderna och distribuerar det. Det ställer jättestora krav på IT och IT-lösningarna i logistikkedjorna och så vidare. Så att de här trenderna, och jag ser även miljön faktiskt, att kunna transportera varor mer kostnadseffektivt men också mer effektivt med avseende på footprint på miljön. Det är också IT som möjliggör mycket av det här. Så att det drivs av de här stora trenderna. Så på sikt så tycker jag det ser bra ut. Stort tack Per för att du kom förbi trots bråda tider dessa dagar. Okej, tack själv. Tack.